Jag önskar er välkomna till min utställning Lusthuset. En del av er har säkert sett min utställning som nyligen slutade på Sven Harrys konsthall som hette Kartor, städer, strider. Och den handlar väldigt mycket om omvärlden och hur det ser ut idag. Krig, överbefolkning och så vidare. Så det var, där stod jag så att säga mitt i världens brus. Det här är någonting helt annorlunda. Lusthuset heter den. Och det handlar om, ja, det är ju rent bokstavligt ett lusthus. Man kan se ett lusthus kan se ut på många olika sätt. Man kan gå in i det och det ska vara lustbetonat. Vi krokade ner en målning, den som är på vernissagekortet, och den är rätt så rolig. Det är alltså ett månghörnigt hus. Sådana har vi gjort ganska många, men med tak. Det här kan man gå in i där eller där. De här är fönsteröppningar och det här är naturligtvis en bärande pelare. Inuti det här kan man då röra sig mellan olika avdelningar, för det finns passager. Och ja, det är ganska fritt för tolkningar. Så. Det här är då en rätt primär struktur då, lusthuset. Sen finns det då andra mera som påminner om byggnadsritningar, den här typen, som är ett ovalt hus. Man går in i det, två rum, och sen går det trappor. Man vet inte om de går upp eller ner. Det här får man nog se som pelare som bär, och det här som en damm, kanske för en springbrunn eller något sånt. Det här är träd. Så på det viset kan man se de här bilderna som modeller av verkliga hus. Här är ett annat, lite mer åt Palladio-hållet med några runda rum. Det här med denna rotundan i mitten. Så att det vetter åt, ja, det här är kanske mer än ett lusthus. Det är ett litet palats eller en villa kan man säga. Sen har jag då en svit här med lusthus. Och de är då på det sättet intressant att de laborerar väldigt mycket med färg. Och färg har intresserat mig väldigt mycket. Och jag tänkte berätta lite om färgvärlden. Därför att många vet inte eller tänker inte på. De tror att det bara är att ta en färgklämma ur tuben. Det är det ju inte. Det här är vad man kan säga en färgcirkel med de fyra kulörta färgerna, gult, rött, blått och grönt, som är de ursprungliga. Och sen är det alla övergångar mellan dem. Och i mitten på den här, om vi tänker oss det här, att det här är som en ekvator, i mitten av den finns det då en färgskala som löper mellan vitt och svart. Och sen kan man plocka på de kulörta färgerna. Så det här är den röda färgen och man kan plocka på vilken som helst. Och då har de här färgerna, de kan ha lite mera av vitt och hamnar de där uppe, mer av svart där. Och mera kulört åt det hållet. Och det här är vad jag har som utgångspunkt kan vi säga. Inte så att jag tittar på det, för att det här behärskar jag så pass väl så att jag behöver inte snegla på någonting. Utan där har vi de vithetsdominerade, de maximalt kulörta. De här ligger ungefär i den där triangeln smitt. Och de här är de svartdominerade. Och det gör ju att antalet färger är ofantligt stort. Det har väl gjorts försök att uppskatta antalet, men det är ingen som vågar säga. Kanske 10 miljoner urskiljbara färgnyanser. Och den där tycker jag är ganska underbart, för att när jag målar då dyker jag in i den här färgrymden. Det är ju en rymd
cirkeln, triangeln och alla färgerna som är där inuti, som man då ska på något vis, jag vill inte säga bemästra, för det finns många olika varianter och många val att göra. Men det är det som är så kul med det här, att det blir ett äventyr hela tiden. En annan typ av bild som skiljer sig, får man koka ner den här, det kan se ut som den här. Det är också ett lusthus, men förenklat, det är ett runt lusthus. En ingång där, en ingång där och två halvor. Det är som i sån här postmodern arkitektur, man delar rakt av och gör olika färger på golven. Det här är fönsteröppningar. Och det här, ja, det måste ju vara en bärande pelare. Jag var inne på det här, att det måste vara någonting som bär upp konstruktionen. Så kan man väl se det där. Samtidigt är det ju underbart dubbeltydigt det här. Det är ju på något sätt ett hål. Och det kanske är ett periskop. Och det här är havsytan och en rosafärgad himmel. Man tittar in i det där. Så att detta ganska enkla stimulus kan då tolkas på en mängd olika sätt. Och det är det som gör att jag tycker det här är väldigt roligt att hålla på med. Det är liksom en historia utan slut. Man varierar det här. Ja, vad mer att säga? Jag tror att framförallt får man upptäcka själv. Gå och titta och se. Och min förhoppning med den här utställningen är att den ska då vara lustbetonad. Den ska ge någonting, en positiv livskänsla som lite grann är ett eko av det jag själv har känt när jag målat de här bilderna. Jag tror det får räcka. Tack.